Varför är du huvudlös? Låt oss hjälpa. Va? Ursäkta? Nej, alltså blir det inte så? Tjena! Sluta fokusera på kattfan i bakgrunden. Herregud. Jag har med ett ansikte vad de har, för de är djur. Ja, Bente, that makes sense. Absolut. Ja, men visst. Ja! Idag ska jag spela Sims! Ja! Och det är fortfarande bara Sims 1 som gäller hittills. Det är liksom så här nu. Jag vet att ni bara, kan du spela Sims 4, kan du spela Sims 2? Alltså grejen är så här. Nu ska jag säga till. Nu ska jag säga till. Jag spelade faktiskt in en Sims 2-video, det gjorde jag. Men den sög! Den blev verkligen så jävla dålig. Den videon blev dålig och... Alltså, ja, spelet var tråkigt helt enkelt. Så jag kände bara, nej, jag tänker inte leverera det här till mina stackars följare som känner att de måste titta på mig. För att då kommer de få gå in där och bara, fy fan vad tråkig video. För om jag inte tycker det är bra, då kommer inte ni tycka det heller. Så att, jag känner att nej, det får vara nog där. Men i alla fall, jag spelade Sims 2, jag spelade in allting, redigerade och bara, fy fan vad det här sög. Det var inte kul att redigera, jag kände verkligen inte att det här kommer bli bra. Det här kommer folk tycka är kul. Det var liksom inga så här moments i den överhuvudtaget som var liksom så här: yes, tyvärr. Men det blir inga Sims 2 videos för att jag kan inte heller göra en ny, för det blir liksom fake first impression på Sims 2. Så jag vet inte vad jag ska göra, men alltså det, ja, så är det bara ibland. Man får inte alltid som man vill. Hur som helst, nu ska vi fortsätta spela på fröken Slemhinn här. Vad heter hon då? Jag tänker vi ska flytta. Åh, just då, hon skaffar en katt. Katt, bra. Jag hade glömt att du dömt henne till det. Ring taxi, kan inte flytta. Vräk eller riv, okej, vi vräker. Ja, det var inte svårare än så, okej, vi flyttar in henne där. Vad händer med musiken, hallå? Ser du ut som en musikfri person? Nu ska jag bara snabbt inreda det här huset så kommer jag tillbaka snart. Det tar typ ett ögonblick för er. Vem fan är du? Mystisk man. Va? Kan du hålla käften? Blacken fall. Keep lab no fun. Alltså, vad är poängen med att lära en papegoja ditt språk när du inte har något jävla språk? Lek med. Jag tycker inte att klappa är att leka med. Det beror på... Ursäkta mig! Varför är du huvudlös? Jag tänker släppa in Brad. Bella, varför har du inget huvud? Underhåll, skämta. Med dockan. Men jävla fan! Sug min röv, ditt hår! Barn till fågelkut! Åh! Papegojfitta, alltså snälla någon. Jag bryr mig inte om min katt nu helt enkelt. Flörta. Kolla in! Okej. Det låter verkligen som att man inte avslutar mening med. Kan du sluta? Creeping me out. Oh my god, vem är det där? Elden! Här kommer elden att hälsa på. För det första så, ta en snabbmiddag. Hur var nu fan en snabbmiddag är, det vet jag inte. Donkud. Och sen på toa. Måste du gå? Du måste på toan. Men där sitter ju din mosaikpojkvän just nu. Så det går ju inte. Ja, spola inte då. Gör inte det. Gör inte det. Tro inte att bara för att du är snubbe med hästsvans så kan du bete dig precis hur som helst. För det verkar de flesta snubbar med hästsvans tro. Varför gör du så konstigt att du badar? Du blir inte penetrerad. Okej. Okay. Men usch! Ursäkta mig! Vad i helskotta tror du att du håller på med? Vänta nu. Det där var verkligen så här. Nej, nu är det superroliga! Det var verkligen så där. Åh, fy fan vad cringe. Innan det gör någonting annat svaret på honom. Fortsätt! Oh.
Va? Ursäkta? Okej! Okay. Din andliga rådgivare har just exploderat. Jag vill inte ha såna samtal. Ja, vi bryr mig inte. Städa upp. Men det är den jävla grävlingen som... Fogursnack! Du kan få fogursnack när du har gjort din skitgöra. Ja, men varför stänger du inte av tvn? Jag är så van vid att de gör det automatiskt när de inte sitter kvar där. Men vad fan, varför måste du suga så jävla mycket? Kom då. Men vad håller du på? Alltså du, jag ska döda dig. Jag ska döda dig, jag ska kastrera dig. Jag ska strimla dig och skänka dig till kineserna. För där äter de dig som om du vore fucking tapas. Fattar du? Du måste sopa, fattar du det? Din jävla sopa. Fy fan vad gammalt det där jävla skämtet är. Det är inte ens kul. Kissar du på dig precis när du gick ut ur duschen? Varför kissar du bara inte duschen? Är du helt jävla körd eller? Fan. Jag förstår varför du döpt var till det du är. För du är så jävla äcklig. Vad gör hon? Vänta, va? Somnade hon så där? Alltså girl, du har... Vänta. Du har andningsproblem. Nu ska hon knacka på den här. Men vad som händer? Corey. Huh? What? Excuse me. Okej, okay. För all del. Ja, visst. Ja, men visst. Okej, okay, okej. Okay. Som andra ord, man knackar på en gammal grameskelett. Och i där så har du en fucking maid. Alltså en hushållerska. Det här är awesome faktiskt. Jag har en jävla skeletthushållerska. Det här är det bästa jag vet. Men snälla, vad är grejen med visslandet? Fan. Ouch. Men vad fan igen? Hur mycket får man suga på det här då? Du suger över. Du, katten går inte nära där nu. Snälla för helvete. Hallå? Hallå? Katten bara, Det här är andra gången du bränner dig hela ditt kök. Du förtjänar inte att ha ett kök, fattar du det? Okej, okay, köper vi den igen? Vet du hur många såna här jävla spisar jag slösar på dig nu? Och katten bisar inne. Ja men jävlar, nu blir jag förvånad. Ja, jag måste, jag får passa lite här. Jag måste ladda min kamera nu, fan. Okej, okay, så jag hann alltså då att byta tröja och ändra mina naglar. På den här sekunden här nu, halvsekunden som ni väntade på mig. Jag vet att jag har en Pepsi-tröja på mig. And I'm, jag sviker, till och med Erik sa det, att jag sviker Coca-Cola när jag gör så här. Men nej, absolut inte. Jag skulle aldrig få fram mig att dricka Pepsi. Men jag tyckte att den här tröjan, jag såg den på H&M och bara fy fan vad snygg. Så nu vet ni varför jag har bytt kläder. Det är bara jag kände för det. Vad är det nu som låter som, vad är det nu som är flugor överallt? Det är den här. Ta ut soporna. Kommer direkt. Ja, det hoppas jag. Men vad var det som brann där ute nu då? Var det katten? Nej. Skojar du? Dog katten. Seriöst. Katten bara... Brann. Du är... Ja. Det är någonting med den där jävla... Det går inte. Alltså det går seriöst inte. Och ha den där spisen, för att hon vet inte hur man hanterar den, obviously. Mm, det är väldigt mycket du behöver göra. Sörj. Nej, du behöver inte sörja din jävla kattfan! För att det enda den gjorde, det var att gå runt och pissa överallt. Ja, men nu slipper vi den där jävla katthoran för en gångs skull. Ja. Åh! Okej, dit. Magaleo. Men fan är du? Uthyrar Nisse, heter han det? Men var är Jeffrey? Han dog. Eller var tog han vägen? Där är han. Du, jag ska prata med dig. Nu ska jag vi snacka du och jag. Vart fan tog han vägen nu då? Nej men hallå, stopp på belägg. Vart är du på väg? Vart är han på väg? Vart är han ens?
Han gick, han bara, he dumped me. Jeffrey! Snälla, why do you do this to me? Jeffrey! Det enda du gör, Jeffrey, är att sitta in där. Vem fan är du? Jake! Hey, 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 it's me again. Mm-hmm. Look at my sexy lilla bikini. Okej, vi försöker med Jake istället att prata om intressen. Fy fan vad ful, det är det värsta jag sett i mitt liv. Ursäkta, nej men jag vill nog att du ska få till det här nu med Jake. Åh, var är han nu då? Fan. Jake! Och det är ju jävla Jeffrey som aldrig går ur, här är han. Men vad är det med dig? Okej, dra åt helvete. Tydligen är jag så jävla inaktiv, inattraktiv, oattraktiv heter det ju för fan. Ingen vill ha mig, jag är sämst, jag åker hem nu. Jag duger bara när det passar för er, jävla äckliga snubbar. Ska det vara så jävla svårt att skaffa sig en partner och skaffa barn och ha sig? Tydligen. Vad är det nu som låter som flugor? Vänta, va? Var finns en hund i mitt rum? Vad är det som låter som flugor? Jag får panik. När jag inte hittar vad det är som låter som flugor, då brukar jag alltid... Nej, men här är det ju för helvete. Det är bara flugor allmänt. Men vad ska jag göra då? Jag kan inte göra någonting. Kevin, Danny, Dick, Dickman! Visst, jag har inget bättre för mig, vi ses snart. Hade jag vetat att du heter Dickman i efternamn, då hade jag fan inte flörtat så jävla mycket. Hej Dickman! Komplimang, beundra. Ät. Men får jag inte beundra dig utan att du ska få ta illa upp? Herre jävla gud, är du så jävla lättkring? Fan, vad de här simmarna är svårflörtade. Det är det sjukaste jag har med om. Okej, men gå och lägg dig då om du ska vara sån. Fan vad du ska vara trött hela tiden. Du är så jävla tråkig, Sidehop. Du är som jag. Det kanske är så att du och jag är lite för lika varandra. Ingen vill ha oss, ingen vill krama oss, ingen vill pussa oss. Ingen vill vara kompis med oss. Trött hela jävla tiden, mår skit. Det är äckligt i vårat hem. Inga simmar tycker om min sim. Jag fattar inte vad problemet är. Ät lunch. Spraya dem där. Fattar inte varför de har den grejen i Sims 1. Det är pinsamt att ringa brandkåren för femte gången. Åh nej. Nej! Oj då, holy shit. Ja, det var lika bra. Det var ingen som tyckte om henne ändå. Äntligen slutar binna. Hallå! Ursäkta, jag kan inte svara för jag är död. Det är så jävla konstigt att spelet fortsätter trots att man har dött. Jag tror att det är bara says it all. Jag tror det är dags att avsluta här nu. För att Sidehole dog en tragisk död. För hon fick inga barn. Ingen ville vara med henne. Ingen ville prata med henne. Ingen tyckte om henne. Hennes katt dog. Hon kunde aldrig laga mat utan att bränna upp sitt kök. Hon sög. Hon var en tragisk person helt enkelt. Och ingen fucking gillar henne. Jag tror jag avslutar det här avsnittet för idag. Tumma upp den här videon ifall ni vill ha fler Sims 1 videos. Glöm inte att följa med på Instagram och Snapchat. Så hörs vi snart igen. Ja men gud, så trevligt. Hejdå, vi ses. Adjö, farväl, godnatt. Men fan! Får jag inte vara själv en sekund i mitt... Varför kan jag inte hälsa? Hälsa på, skaka hand. Jag kan inte hälsa på... Brad, hälsa på skakarna. Adolf Hitler är här igen, fan. Kom en snälla. De har verkligen inte ens försökt. Komplimang, det är ju blå. Nej.